Kuba och i huvudstaden Havanna. Kuba är ett land där gamla traditioner och kulturer överlevt den nya utvecklingen trots svåra ekonomiska förhållanden och som lyckas hålla fast vid sin unika identitet. Det är just det som gör landet och speciellt Havanna så enormt intressant. Det är en ung och vital ö full med musik och färg. Dessa fantastiska jättegamla bilar som ryker och låter. De släpper ut tjocka rökmoln och medelåldern på bilparken är nog minst 30 år. Kuba ligger mellan Florida i USA och Sydamerika och öster om Mexiko och väster om Haiti och Dominikanska republiken. Kuba är cirka 120 mil lång och cirka 11 mil bred. Kuba har även 1600 små öar. Och huvudstaden Havanna ligger i nordvästra delen av ön. Kubas identitet beror mycket på landets geografiska position då det omges av vatten och hårt hållet politiskt av Fidel Castros kommunistiska styre. Befinner mig nu i stadsdelen Centro Havanna och Prado. Och byggnaden till höger Gran Teatro, som är ett av världens största operahus och som inrymmer en teater och är från 1915. Och bortanför den ligger Capitolio som invigdes 1929. Den är en fri imitation av Kapitolet i Washington men är ännu högre. Kuba har totalt 11,3 miljoner invånare och huvudstaden Havanna har 2,1 miljoner. Kapitol var ett regeringssäte fram till 1959 och har bevittnat stora historiska händelser. Idag rymmer byggnaden ministerierna för vetenskap, teknik och miljö. Statyn av republiken är gjutet i Rom och täcks med guld i 22 karat och är 17 meter högt och väger 49 ton. Det är den tredje största statyn i världen. Här är kupolen sedd inifrån. Kupolen var fram till 1950-talet med sina 92 meter i höjd stadens högsta punkt. Den vackra salen med marmorgolv och förgyllda lampor har fått sitt namn De förlorade stegens sal från sin ovanliga akustik. Och här den magnifika gamla biblioteket.
Och här parlamentskammaren som har kvar sin originalinredning. Kuba är ett mycket fascinerande örike och den mycket färgstarka huvudstaden Havanna har rikligt med sevärdheter och atmosfär. Öns tidiga invånare utgjordes av europeiska bosättare, en liten indianbefolkning som hade överlevt kampen mot de invaderade grupperna. Importerade sjukdomar och straffarbete samt tusentals svarta slavar som infördes från Afrika. Fram till avskaffandet av slaveriet år 1886 var den dominerande kulturen den spanska och ett visst inflytande från de sjömän och resenärer som stannat kvar på Kuba. De svarta slavarna lyckades i smyg bevara sina sånger, musikinstrument och danser. Till följd av denna korsbefruktning lever här en stor mångfald människor av vita och svarta. Människor av blandat ursprung samt asiater. Samma mångfald präglar också den kubanska kulturen. Det är inte bara bilarna som är gamla. Den gamla Polaroid-kameran från 1930-talet lever också kvar här. Ja, dessa fantastiska bilar som fortfarande rullar. Efter konfrontationen med USA på 50-talet fick inte Kuba importera mera amerikanska bilar eller bildelar. Inom landet finns en del lager av gamla och begagnade bildelar och delar görs även i landet. Och efter det började man importera ryska bilar, men även det upphörde senare och idag köper man begagnade bilar från Spanien. Ja, man fixar och repar bilarna på gatan och de är mästare på att få till dessa gamla bilar. Långtidsparkering öla Kuba, även det på gatan, och på andra sidan gatan står de och svetsar på en jeep. Ja, man bor i mycket gamla hus och i lägenheter med mycket slitet och låg standard. Överallt hänger det kläder på tork på balkongerna. Nästan ingenstans ser man byggkranar eller byggen på gång. Ja, det har sett ut så här i mer än 50 år. Inget har förändrats under Castros tid på makten, som blir 50 år i januari. Kuba är en av världens fattigaste länder. Turismen är den viktigaste faktorn i landets ekonomi. Sedan 1980 har ön hållits öppen för utländska turister. Innan det var det bara turister från Östeuropa som fick komma hit. Den utländska turismen drog igång på allvar under 1980-talet. Turismen svarar numera för över hälften av Kubas inkomster i utländsk valuta. I Prado och mittemot hotellet var jag bor ligger Parque Central med statyn av Kubas nationalhjälte José Martí. Norrut mot havet ligger avenyn Paseo del Prado som är lokalbefolkningens favoritaveny för promenader och skvaller i trädens skugga. Avenyn anlades 1772 utanför stadens murar var stans aristokrater åkte på sina vagnsturer. När man lade om vägen på 1800-talet användes Paseo för militär- och kärnvapenparader. Sedan 1927 ser Paseo del Prado ut som den gör idag då den breddades och kantades med 8 bronslejon och marmorbänkar. Barnen samlas också här för att leka under skolrasterna. Här pågår faktiskt lite restaureringsarbete i alla fall. Man har nyligen restaurerat arkaderna i de vackra byggnaderna längs boulevarden. Gatlyktorna i smidesjärn tillkom 1834 tillsammans med den mångfärgade marmortrottoaren. Byggnaderna har vid restaureringen återfått de ljusa pastellfärgerna. De är byggda på 1800-talet till början av 1900-talet som bostadshus.
I andra änden av Paseo del Prado ser man då Strandvägen och havet med fortet. Här och där står faktiskt bra vägvisning till olika sevärdheter. Kafeterian bak i lila bilen på Prado erbjuder nog något att äta. Valga que hablé que si no, valga que hablé que si no, me coge el gallo Rufina. Por Sweden, Michael Cuba. A bailar eso. Vamos allá. Limpia el camino de paga, tengo me quiero sentar. På stranden pågår religiösa ceremonier där man ger offergåvor till gudarna. I ritualen predikar mannen något medan den äldre damen slår takten. Och i bakgrunden ser man den nya stadsdelen Vedado med några höghus. På andra sidan viken i hamninloppet av den anspråkslösa fästningen Castillo de San Salvador de la Punta finns den större Moró-fästningen från 1600-talet. Kubanerna är rätt så utåtriktade, pratsamma och sociala och har inget emot att bli fotograferade. Strandpromenaden Malecom slingrar sig 7 kilometer längs stadens gamla kvarter från det koloniala centrumet till Vedados skyskrapor. På andra sidan av Strandvägen på den stora gårdsplanen står i mitten ryttarstatyn av general Maximo Gómez, hjälte från självständighetskampen på 1800-talet. Gómez dog i slaget år 1895. Buenos días. Ja, den här mannen bor faktiskt inne i monumentet. Han lever på att få en slant av besökarna. Mi abuelita una negrita, no la niego ni la escondo, porque ella me trajo al mundo a mi santa madrecita. Man ser överallt påminnelser om Fidel och revolutionen. Och här har vi revolutionsmuseet, Museo de la Revolution. Och framför museet finns det kvar en liten bit av den gamla stadsmuren. Museet om revolutionen är placerad i diktatorn Batistas gamla presidentpalats. Det var just Batista som störtades under Fidel Castros revolution. Byggnaden invigdes 1920 och blev bostad för 21 presidenter fram till 1965. Huvudtrappan till den första våningen bär fortfarande märken efter kulor som sköts här 1957. Under ett anfall av några revolutionära universitetsstudenter som var ute efter att döda Batista, som dock lyckades komma undan genom att fly till de övre våningarna. I museet finns dokument, fotografier och minnessaker som ger en överblick över kubanernas kamp för självständighet från kolonialtiden och framåt. Men med särskilt fokus på revolutionen från gerillakriget till den speciella perioden 1990. Max-statyerna föreställer Che Guevara till höger och Camilo Cienfuegos till vänster som skildrar de två hjältarna i striden. Salón de los Espejos var mottagningssalen då byggnaden var presidentpalats. Salen är fylld med speglar och takdekorationer av kubanska konstnärer. Fidel Castro tog makten 1959 efter ett inbördeskrig mot den dåvarande presidenten Batista.
Det var tillsammans med bland andra sin bror Raúl Castro och argentinaren Che Guevara som Fidel grundade gerillarörelsen, som efter ett års kamp i östra Kuba störtade president Batista, vilket inledde den kubanska revolutionen. Fidel var från 1959 premiärminister och från 1965 förste sekreterare i Kubas kommunistiska parti. Och 1976 till 2008 president då han överlämnade presidentämbetet åt brodern Raúl. Castro är den politiska ledaren i världen som suttit längst vid makten i ett land. Han har sett 10 amerikanska presidenter komma och gå. Ja, nu var det expressfart på bilen då kulorna ven genom plåten. En liten stridsvagn som ser ut som något hemmabygge. Efter Batistas kupp 1952 försökte studentledaren Fidel Castro ogiltigförklara den nya regimen inför domstol, men utan resultat. Eftersom fredliga metoder inte fungerade gjorde Castro därefter ett misslyckat försök att angripa kasernen 1953. Han var en av de få rebeller som överlevde och åtalades och skickades i fängelse. Tack vare ett amnesti frigavs Castro 2 år senare och gick i exil i Mexiko, där han började organisera de revolutionära styrkorna och slog sig ihop med den unge argentinske läkaren Che Guevara. De krigade mot Batista på grund av hans hårda diktatur och folkets eländiga levnadsförhållanden och förtryck. I rebellernas armé inberäknades bönder, studenter, kvinnor och avhoppare från Batistas armé. Sovjetunionen drog in 1983 militära säkerhetsgarantier till följd av pågående sovjetiska reformer och Kuba vidtalades att sköta sitt eget försvar. Efter kommunismens fall upphörde det ekonomiska stödet till Kuba. Många av de gamla bilarna kör som privattaxin för att finansiera driften. Privata företag är förbjudna i Kuba, men det är tillåtet att driva egen taxirörelse eller egen bar eller till exempel reparera bilar. Allt annat ligger under staten. Det finns flera sätt att ta sig fram med som dessa gula kuckutaxin. Här finns både hästtaxin och cykeltaxin. En pizza här kostar drygt 60 svenska kronor. Och valutan heter pesos och det är konvertibler som vi turister får växla in. De har 2 valutor, den inhemska peson som vi inte får växla in. Och en peso är cirka 11,50 svenska kronor. En konvertibel pesos motsvarar 24 pesos cubanos. Gracias, mucha felicidad, mucha salud. Que Dios me lo acompañe. Mucha Dios en el cielo, mucha salud para usted. Okay. Mucha alegría para la familia. Ja, den här mannen gör skämtkameror av ölburkar. Återigen på baren där det är fullt ös med fantastisk musik.
Ja, det är mörkt på gatorna även i centrum så man känner sig som hemma i Övertorneå. Och nu med hästtaxi till Havanna Viejas, som är Gamla Havanna. Gamla Havanna ligger öster och in till Prado. Trots Castro-regeringens stränga politik är nationalstoltheten tämligen starkt, vilket delvis beror på USAs ihållande handelsblockad. Allt som har med USA att göra är förbjudet här. Så American Express eller andra amerikanska kreditkort accepteras inte i Kuba. Amerikanska dollarn går ej heller att använda här. Gamla Havanna är smala gator från kolonialtiden. Den är också det koloniala centrumet inom de gamla stadsmurarna. Gamla Havanna är stadens historiska hjärta och är Latinamerikas största koloniala centrum. Staden är sliten efter 200 års försummelse, men det pågår en del restaureringsarbeten med att återställa kvarterens forna glans. Nu har vi plockat upp kuskens son och hans kompis. Sonen är på väg till en boxningsträning. Det finns otroligt många bilar här som man aldrig sett tidigare och inte ens vet vad det är för märke. Atlanta 96, Barcelona 92. Den här mannen blev olympisk mästare i boxning i Atlanta och i Barcelona. Fysisk aktivitet har alltid uppmuntrats av regeringen genom ett väldigt idrottsutbildningsprogram. Landet har många olympiamästare som höjdhopparen Sotomayor. Baseball är nationalsporten. Och det står en polis i varenda gatuhörn. Kubanerna vistas mycket ute på gatan sommar som vinter. Tack vare klimatet med jämn temperatur runt 25 grader året runt. Och då hoppar jag vid det gamla fortet som idag inrymmer polisstationen. In till Strandvägen finns parken där flera kubaner sitter och matar duvor. Eller tar en siesta som den här mannen. Medelåldern i Kuba är 77 år och genomsnittsåldern är 35 år. Den relativt höga levnadsåldern beror på en relativt bra sjukvård som dessutom är gratis. Sjukvården på Kuba är överlägsen sjukvården i de övriga latinamerikanska länderna. Sjukvårdssektorn har byggts ut med hjälp från utländska biståndsorganisationer, framförallt via FN och Kanada. In till samma strandväg finns en stor utemarknad som säljer framförallt souvenirer och kubansk konst. Här gäller det att bryta allt vad man orkar. Det blir inte förbannade fast man kommer med nästan skambud. Ja, dessa bilar, de flesta är faktiskt i bra skick. Här har vi då igen strandpromenaden Malecom. På andra sidan Havannaviken ser man den enorma Kristusstatyn Cristo de la Havanna som är 18 meter hög och är i vit marmor. Statyn står i byn Casablanca som är en fiskeby från 1700-talet. Det var president Batistas hustru som lovade att finansiera en stor Kristusstaty om hennes man överlevde studenternas attack mot presidentpalatset år 1957. Kristusstatyn stod färdig en vecka före revolutionen. Ja, det är många som vill posera framför kameran. De kommer faktiskt själva och frågar om inte de kan bli fotade. 1500-talsfortet Castillo de la Real Fuerza är Havannas äldsta militära byggnad. Den byggdes för att skydda staden mot piratanfall efter det den ursprungliga fästningen och Havanna förstördes. Men trots de tjocka murarna och vallgravarna visade sig slottet snart vara otillräckligt som försvarsverk på grund av sitt strategiska läge, allt för långt in i viken.
Slottet blev senare residens för guvernörer, befälhavare och ledarfigurer, liksom en trygg förvaringsplats för skatter som var på väg att föras från Amerika till Spanien. Eltemplet är en klassisk nybyggnad, påminner om stadens grundande. Byggnaden som liknar ett tempel står på den plats där Havanna grundades år 1599. Framför byggnaden står ett kapokträd, är trädet som anses heligt av Centralamerikas ursprungsbefolkning. Plaza de Armas och byggnaden som är Hotel Santa Isabel ligger i greven av Santuvenias förra hem och är byggd mellan 1700- och 1800-talet. Torget byggdes på 1600-talet. Marknaden på torget i Plaza de Armas är fylld med små salustånd. Sedan början av 1990-talet, då småföretag officiellt godkändes, har torget fyllts med salustånd som säljer begagnade böcker och tidskrifter av olika slag. Tidningar från 1940- och 1950-talen, dagstidningar från revolutionstiden. De vackert klädda damerna med jättecigarrer lever på att posera för turisterna. Traskar då vidare genom de smala gatorna och kommer till nästa torg som är Plaza de la San Francisco. Torget gränsar till hamnen varifrån fullastade fartyg med guld och annan frakt satte kurs mot Spanien. På mitten av torget står fontänen Fuente de los Leones som är baserad på den berömda fontänen i Granada. Fontänen försåg hamnens skepp med vatten och är från 1836. Basilikan Menor de San Francisco de Asís, byggd åren 1580 till 1591. De har satt igång restaureringsarbeten på några av de koloniala byggnaderna. Fler cigarrposerade damer som lever på poserandet och många av dem går klädda i kolonialdräkter. Gatuskyltarna är vackra och är i keramik. Eftersom många gatunamn ändrades efter revolutionen har vissa gator både ett officiellt namn och ett inofficiellt. Passar på att ta en cappuccino till kubanska rytmer. Renoverade och nymålade fasader efter Hamngatan. Mittemot fortet längs hamninloppet finns några uteserveringar. Här till höger ser vi inloppet till tunneln som går under hamninloppet österut. Och på andra sidan Marmoravenyn fram till Revolutionsmuseet. Tillbaks då till Hotel Inglaterra. Och på Inglaterras terrass händer det alltid något. Eftermiddag följde ett häftigt regn under en timmes tid och senare under kvällen besöker jag Tropicanas färgglada kabaré. Underhållningen pågår i cirka 2 timmar och kostymbyten görs i flygande fläng.
Det finns flera kabaréer i Havanna, men Tropicana är den största. Men det är inte billigt. En biljett hit kostar dryga 1000 kronor inklusive middag som serveras innan showen. Och det kostar att fotografera och filma. En biljett för videokameran går på cirka 300 kronor. Anläggningen är byggd 1939 och rymmer flera hundra besökare. Det är över 300 personer som uppträder här. I slutet får även publiken prova på att dansa med dessa duktiga dansare. Detta enkla rum på Inglaterra kostar cirka 600 kronor per natt inklusive frukost. Och på terrassen är det alltid livat. Och på favoritbaren är det fullt ös varje kväll. Nästa morgon tar jag kokotaxin till den nyare stadsdelen Vedado som ligger längst västerut. Vi följer strandvägen längs strandpromenaden Malecom. Här till vänster har vi Havannas lyxhotell, Hotel Nacional. Det är här i Vedado man ser Havannas skyskrapor. Här ser man distriktets märkliga blandning med mindre fagra höghus från 1950-talet och förfallna nyklassiska byggnader. Vi frågar oss fram för vi letar efter Banco Nacional, för det är enda stället var man kan växla svenska kronor. För jag glömde växla till euron innan jag for och nu är euron slut. Kubansk valuta går bara att få tag på i Kuba och till sist hittade vi Nationalbanken. Bensinen är dyr, drygt euron eller cirka 10 svenska kronor per liter. Namnet Vedado betyder förbjudet och uppkom eftersom det på 1500-talet var förbjudet att bygga hus och gator här, för att man skulle ha full uppsikt över eventuella pirater. Cykeltaxin lovade köra mig till en bar var man får tag på en kopp kaffe. Det går tungt i uppförsbacken så jag hoppar av och går efter taxin. Framför Hotel Nacional står denna vackra Oldsmobile-taxin. Ja, nu måste man ju ta en provtur med bilen. För cirka 50 kronor köra runt en liten sväng. Buenas días, amigo! Det känns nästan som om man blivit raggare på gamla dagar då vi drar iväg längs Malecom. Vedado är Havannas moderna politiska och kulturella centrum. Yttrandefrihet och pressfrihet är kraftigt begränsat. Enligt Kubas författning är utövandet av medborgerliga fri- och rättigheter på ett sätt som går emot landets socialistiska grundval straffbar i lag. Och vidare igen med en kokotaxi. Och här framme har vi Revolutionstorget, eller Plaza de la Revolución som det heter på spanska.
Och tornet är ett monument för att hedra Kubas nationalhjälte José Martí. Vi parkerar in till andra kokotaxin på den enorma torget. Tornet är 109 meter högt och började byggas 1953, 100 år efter nationalhjältens födelse, och stod klar 1958. Tornet representerar en femuddig stjärna och är byggd av grå marmor. Vid foten står denna enorma staty av nationalhjälten José Martí. Den vita marmorstatyn är 18 meter högt och är skulpterad på plats. Monumentets sockel har inretts med ett litet museum och här finns även ett auditorium som används för konserter, föreläsningar och poesiuppläsningar. En hiss går upp till tornets topp som når en höjd av 139 meter. Tornet står på en höjd belägen 30 meter ovanför havsnivån. Nu var det så att hissen och tornet var stängt på grund av reparationsarbeten, så jag fick aldrig se Havanna uppe från stadens högsta punkt. Kubas flagga skapades 1848 och användes under befrielsekampen mot Spanien. Flaggan antogs 1902 och de 3 blå ränderna på vit bakgrund symboliserar landets 3 ursprungliga provinser. Den röda triangeln står för frihet, jämlikhet, broderskap och är en symbol för blodet som flutit under befrielsestriderna. På andra sidan av revolutionstorget finns denna jättebild av Che Guevara på ett av höghusen. Plaza de la Revolution har varit landets politiska, administrativa och kulturella centrum sedan 1959. Torget utformades 1952 under Batistas regim. De flesta av dagens byggnader uppfördes också under 1950-talet. Torget hette tidigare Plaza Civica men döptes om till Plaza de la Revolution efter Fidel Castros seger 1959. Torget är intressant på grund av den historiska och symboliska betydelsen. Här utspelades de första massmötena som följde efter revolutionens seger. Sedan 1959 har militära parader och officiella firandet ofta lockat skaror på över 1 miljon människor. Under dessa evenemang fylls torget med människor och de som talar inklusive Castro tar plats på podiet bredvid statyn av José Martí vid foten av obelisken. Den enorma Che Guevara-statyn i bronstråd på fasaden stod klar 1995. Gerillakämpen hade sitt kontor i den här byggnaden i början av 1960-talet. Och då kör vi vidare igen. Befrielserörelsen hade mycket av sina rötter bland ex-kubaner i USA och hade som mål att göra Kuba till en amerikansk delstat. Nästa anhalt blir Callejón de Hamel som är berömd för sina exotiska och färgstarka väggmålningar. Arbetarkvarteret rymmer denna märkliga afrokubanska utomhuskonstatelier. Namnet Hamel härrör från den legendariska fransk-tyske invånaren Fernando Hamel som var en förmögen vapenhandlare som blev köpman och tog hela kvarteret under sitt beskydd. Den färgstarka väggmålningen är 200 meter lång och är ett verk av konstnären Salvador González. Han påbörjade projektet under 1990. Han ville hedra sina kulturella rötter genom att representationer av alla afrikanska religiösa kulter och rörelser som fortfarande är aktiva på Kuba. Därav alla symboler, skrifter och bilder av afrikanska gudar och djävlar. Denna gränd har även små affärer som säljer handgjorda religiösa föremål. På söndagar blir platsen en scen för rumba-show av både lokalbor och turister. Kokotaxin är den billigaste taxin och den är smidig då den är liten. Och nu åker jag tillbaks till gamla staden Veja och dess strandbar för en kopp kaffe och någon dricka. Hej Polen! Hej på dig till gamla skojare! Gamla skojare! Hej på dig till gamla skojare! Neighbors in Cuba, yes. Poland and Sweden are almost neighbors. Polacken har arbetat i Helsingborg och lär sig lite svenska. Hoppar på turistsajsenbussen som går till hotellet. Och tillbaks vid Inglaterra igen.
Ett entimmas kort på internet kostar mellan 75 och 100 kronor. Och det tar ungefär 10-15 minuter att öppna webbmailen. Det går enormt trögt och det finns inga internetcaféer här. Det finns bara på en del av hotellen och det är få. Så man får ofta stå i kö ett bra tag. Hotell Inglaterra är Havannas äldsta hotell och är från 1875. Hotellet har bevarat sin 1800-tals atmosfär. Kaklet inmägligt är importerat från Sevilla i Spanien. Och foajén är inredd med andalusisk mosaik. Tidigt nästa morgon på busstationen och bussen som går västerut till Vinales. Vi kör längs Autopista Nacional som är Kubas enda motorväg. Bussföretaget som trafikerar dessa sträckor heter Via Sol. Vi gör en 10 minuter stopp på en liten affär och toalett. Här säljs lätt förtäring. All utbildning på Kuba är avgiftsfri. Detta gör att många utländska studenter åker till Kuba för att utbilda sig till exempelvis läkare. I östra delen av landet ligger den beryktade amerikanska Guantánamo-basen. USA tvingade Kuba att acceptera basen då USA hjälpte Kuba att besegra Spanien år 1903. USA har ett avtal på 99 år och för denna besittning betalar man $2000 per år. Basen utgör amerikanskt territorium och täcker 110 kvadratkilometer och omges av 27 kilometer stängsel. Här är man alltid två i bussen och det är rätt så nya och bekväma bussar. Planlös korsning Öla Kuba. Större vägar är asfalterade, men de är slitna som allt annat i landet. Efter 3 timmar anlände vi staden Pinal del Rio. När de kubanska provinserna grundades år 1778 döptes staden om till Pinar på grund av en närbelägen tallskog vid floden. Överallt blir man påmind om Che och revolutionen. Och vi har tagit av på en mindre väg. Che är ett smeknamn och kommer av ett argentinskt slangord som betyder kompis eller hör. Hans riktiga namn är Ernesto Rafael Guevara och han föddes 1928 i Argentina. Han blev bara 39 år då han avrättades 1967 i Bolivia med ett skott i hjärtat. Färden har gått västerut och sedan norrut och efter 4,5 timmes färd är vi nästan framme i Vinales. En biljett på bussen hit går på 150 svenska kronor.
Kubansk musik och kubanska idrottsmän användes för att visa upp en positiv bild av landet, även om avhopp förekommer vid besök utomlands. Sista biten är smal och krokig. Och då använder vi då Vinales. Här översvämmas man av folk som erbjuder boende. Nu hade jag bokat färdigt boendet från Havanna, vilket var onödigt. Man skulle ha hittat billigare boende på plats. Efter en kopp kaffe och en öl tar jag en taxi ut till någon av sevärdheterna. Vinales grundades 1607 och har fått namnet från en vinodling som anlades på den här platsen. Man har alltid försörjt sig på jordbruk i Vinales, som idag är under statligt beskydd som ett exempel på en perfekt bevarad kolonial bosättning. Precis utanför samhället finns bergen som reser sig över majs- och tobaksfälten. Och efter en 10 minuters taxifärd är jag framme vid grottan Cueva del Indio. Skissen visar hur grottan slingrar sig genom berget. Ingången till grottan ligger en bit upp i bergsväggen. Grottan upptäcktes 1920 i dalen som heter San Vicente-dalen. Man går in i berget genom hålet och vandrar vidare längs tunneln. I huvudtunneln har man annat belysning. Det är bara ekar när man går här. Det här är tunneln som en del indianer byggde sina primitiva hem genom att hugga in i kalkstenen. Man har hittat i dessa grottor kvarlevor av dessa nomader. Det är trångt på många ställen och ganska så mörkt, så man ser inte alltid var man sätter foten. Det är väldigt tyst här, man hör bara sina egna fotsteg. Inget svar, man hör bara sina egna ljud eka i tunneln. Theo! Här var det trångt. Här var det trångt. Där höll jag på att köra huvudet i väggen och samtidigt falla baklänges. Här varnas det för hög nivåskillnad på golvet så man inte trampar fel och faller 2 meter i stengolvet. Det var långt, har nog gått några 100 meter nu. Mamma mia. Man följer tunneln i några 100 meter var man kommer fram till en underjordisk flod. Då kommer jag tydligen fram till den underjordiska floden. Det är mörkt här så man ser knappt var man går. Fantastico! Där har vi då båten i floden. Har man för bråttom här kan man trampa ner i floden utan att se den. Och här går man ombord på en båt som kör upp för floden en 400 meter. Floden är cirka 10 meter bred och det är 20 meter upp till tunnelns tak på de högsta ställena. Underjordsfloden går långt in i berget, nästan hela 4 kilometer. Ja, det är nog första gången man åker båt inne i en grotta. Men man ser inte värst mycket här då det är rätt så mörkt. Långt inne i grottans flod simmar albinofiskar samt flygande fjärilsfladdermöss. Flodens vatten har sakta under årtusenden arbetat sig genom kalkstensväggar som mixas med lera som fallit ner från ovan. Och sakteliga framkallat mineraler med koppar som färgat grottans tak och väggar grönaktiga.
Här vänder vi tillbaks för att följa floden medströms. Här ser man bland annat mammutfossiler inbäddade i kalkstensväggarna. Vi närmar oss flodens utlopp ut ur grottan och tillbaka till dagsljuset. Båten lämnar oss utanför grottmynningen in till några mindre souvenirstånd. Och taxin väntar i parkeringen som tar mig tillbaks till samhället. Och grottan ligger bara någon kilometer från Vinales. Det finns flera grottor och på många bergssidor ser man grottformationer. Tillbaks till hotellet igen för middag. Pero nunca podré, me persigue tu sombra. Por eso me encuentro aquí en la cantina, sufriendo la espina de la decepción. Porque el sentimiento que guardo en mi pecho está destrozando a mi corazón. En la noche mi guitarra dulcemente sonará y una chica allá en su... ¿Qué será? Oh, ¿qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? Nästa dag hyr jag en häst och en guide för att rida ut i naturen i Vinales. Vi rider iväg från hotellet som ligger på en höjd, varifrån man har en god utsikt över stan och dalen. Ja, senast jag red på en häst var nog i Mongoliet för några år sedan. De flesta av invånarna är jordbrukare och man lever på jordbruket. Och de brukar jorden på ett mycket primitivt sätt. Kalkonen vet att man hittar maten i den plöjda fåran. Sakta lynkar tjurarna framåt längs åken, med plogen plöjande efter sig. Här är betydligt svalare än det var i Havanna, för Vinales ligger på en höjd av 135 meter över havet. Vi fortsätter neråt mot dalen, det är odlingar överallt och här odlar man svarta bönor. Kuba är ett av världens ledande exportör av sockerrör. What is beans or black beans? Ja, man lever väldigt primitivt. Det är som att komma långt bak i tiden. Bostäderna är också mycket primitiva. Endast en trävägg på yttersidan. Och inga glas i fönstren. Bara fönsterluckor som man stänger igen till natten. Och de flesta taken är av palmblad. Så gott som alla som är födda efter revolutionen kan läsa och skriva. Man har satsat hårt för att få bort analfabetismen. Privat ägande avskaffades med införandet av Castro-styre. Jordbruket, däribland sockerrörsodlingar, är sedan 1961 kollektiviserade och små egna jordbruk sattes under statlig övervakning. Gruvor nationaliserades och även butiker och kaféer togs från privata ägarna. Om en bonde ska sälja sin tjur måste han först få tillstånd av staten att göra det. Och staten tar 80% av intäkterna i skatt.
På landsbygden har många inte ens 1000 kronor i inkomst per månad. De statligt anställda har alla samma lön. Man har cirka 2000 kronor per månad och som läkare, advokat eller ingenjör har man ungefär det dubbla. Men då betalar man inga skatter och sjukvård och utbildning är helt gratis. Lönerna bestäms av staten utan föregående förhandlingar. Enligt folktron kom det för flera hundra år sedan några spanska sjömän från havet som när de närmade sig kusten tyckte att konturerna av dalens mogotes som de skymtade i dimman liknade en kyrkorgel. På så sätt fick bergen runt omkring dalen namnet Sierra de los Organos. Black beans. And corn. And this? Manioc, potatoes, yuca. So this is potatoes? Rushit. It's turbo. So this one is pineapples. Synd man inte fick hyra en revolver och bälte också så man skulle ha känt sig som en riktig Clint Eastwood. Orkanen har rivit sönder många av palmerna. Den största faran i naturen på Kuba är risken att drabbas av en tropisk cyklon. Cyklonernas tid är från juni till november. Under höstmånaderna inträffar de flesta cyklonerna främst i oktober. Och cyklonerna drabbar hårdast östra delen av landet. Här harvar man odlingsmarken på kubansk vis. Ja, man förstår att det inte går att driva storjordbruk med dessa primitiva redskap. Bueno, very interesting. Men han klagar inte, men han har väl aldrig sett något modernare. Ja då, jag får också prova harva med kubanska traktorn. Hay que cogerla, hay que sea para la semilla. Porque no hay semilla este año, sino darle positivo para adelante. Entonces te voy a aguantar hoy a ver cuándo llovía, pero ya, a ver si lo sembra. Ay, yo sé, lo único que te tiene un defecto. I alla val sedan 1976 har minst 95% av medborgarna deltagit. Eftersom det inte finns politiska partier röstar man direkt på kandidat. Hehe, jag klarar huvudet. Att rida är ett bra sätt att komma nära naturen. This is potatoes too. Aha. Här gör vi ett uppehåll för att besöka en odlare som bland annat odlar tobak. Och här visar han hur man rullar handgjorda cigarrer. Man lägger tobaksbladen på varandra i flera lager och rullar ihop dessa till en cigarr. Sen lindar man runt tidningspapper som håller ihop cigarren under förvaring. Cigarren är en del av Kubas kulturhistoria. Cigarrer användes av indianbefolkningen och efter Columbus ankomst importerades tobak. De första rökarna i Europa sattes i fängelse. Sedermera exporterades tobaken även till andra europeiska länder. Cigarrer är antingen handgjorda eller maskintillverkade.
I handgjorda cigarrer består inlagan av hela tobaksblad, medan maskintillverkade cigarrer görs av blad som blandas och sedan strimlas. Cigarrtillverkningen är en färdighet som kubanerna låter gå i arv från generation till generation. När man rullar cigarrer rullar man täckbladen runt det blad som bas som inlagan och täcks i sin tur av täckbladet, som är lent och jämnt. Detta bestämmer hur cigarren kommer att se ut. Då man tillverkar cigarrer för försäljning i butiker kontrolleras cigarrens diameter med en särskild mätare som är stämplad med olika standardstorlekar som finns för alla sorters cigarrer. Samma instrument används också för att mäta ut en förbestämd längd, efter vilken cigarren sen skärs i rätt längd. Cigarren kan även vara raka och oregelbundna. Alla former har sitt eget namn. Tjockare cigarrer har ofta en fylligare smak, vilken cigarrnjutaren brukar föredra. De bästa handgjorda cigarrerna förbättras liksom fina viner av åldrande. Slutligen sätter man vegetabiliskt klister i ytterbladen för att hålla ihop rullen. Sen skall det provsmakas eller provrökas. Vid bordet sitter 3 tjejer från England och ett par från Australien. Ud? Hi, Mom. I didn't inhale. Det var inte så lätt att få igång cigarren. You can? Ja. Good. It's quite nice. Not good. Jag börjar känna mig som en cigarrrökare för detta är redan min andra cigarrtest. Men det blir nog också den sista. Sen blir vi bjuda på en kopp te för att komma i balans efter cigarrtestet. Och här har man tvättmaskinen ute i det fria. Husen är enkla och i trä. Här har man köket. Yes. Faktiskt med en liten gasspis. Water? Ah, good. Och rinnande vatten också, det var hon stolt över. Det har 2 sovrum och ingen glas i fönstren. Man har en lucka man stänger igen till natten eller dagtid om man inte vill visa hästen vad man håller på med. Ett enkelt toalettutrymme. Är man snarkare så hör nog närboende grannar när man sover, för det är tunna väggar och tak. This coffee, yes. Yeah. Men det behövs ingen ventilation för husen är väl ventilerade. Many pictures from everywhere, huh? Yes. Här har man tobaksodling med nya plantor eftersom höstens cyklon förstörde hela odlingen. Estación noviembre-diciembre. Recolecta febrero y marzo. El tabaco, una mesa, el tabaco en la mesa, entonces las mujeres
ensartan por el centro de la vena, así, así, con un hilo, aquí una aguja. Ok, ajá. Ensartando, y cuando la aguja está llena, sacas la aguja y el tabaco, así, Ok. así, para arriba. Aquí está 3 meses. Después en mayo, junio, la temporada de lluvia, entonces cortamos el hilo que al medio, unimos el tabaco y hacemos gavilla. Ajá. Así un mes, un proceso gavilla, así amarrado por arriba. Entonces ahí lo tenemos un mes, pero con ese proceso no se puede fumar. Hay que hacer otro proceso. El que yo dejo para el consumo, yo le añado un poquito de agua, jugo de limón, un poquito de miel y un poquito de ron. Esto es la yagua de la palma. Ajá. Cuando lo ponemos ahí en el paquete, como mínimo 2 meses. Ok. A los 2 meses es que sirve para fumar. Pero puede estar ahí 6 meses, 1 año, que no hay problema. Más tiempo es mejor. Då rider vi tillbaks igen och det är en skön temperatur, ungefär som en bra sommar hemma i Norrbotten. Här har man tydligen sågat, för här lastar man baka ved. Bueno patata. Buena patata. Bananas. No banana today. Huracan. Kaputt. Finito. Nej, inga bananer för höstens cyklon har skadat även bananodlingen. Kolla. Kuba är hårt drabbat av naturkatastrofer. Mellan augusti och oktober förekommer oftast orkaner och cykloner på östkusten. I genomsnitt drabbas Kuba av en orkan om året. Klimatet är tropiskt men mildras av passadvindarna. Mellan november och april är det torrperiod och mellan maj och oktober regnperiod. Längre torrperioder är också vanliga. Hela kommunen Vinales har 27 000 invånare och Vinales ingår i Pinal del Rio-provinsen. Här finns många privata anläggningar som hyr ut rum i dessa hus från kolonialtiden. Privata som hyr ut rum och frukost måste få tillstånd av staten att göra det och betala skatt på inkomsten. Centrum och huvudgatan en eftermiddag är lika lugn som en förmiddag. Turismen har utvecklats och blivit en viktig inkomstkälla för Vinales. Man sitter under pelargången i skuggan av solen och filosoferar och ser på gatan där någon passerar då och då. Många av affärerna säljer över disk, där man bara lyfter upp fönsterluckorna och butiken är öppen. Hittar man en traktor här så är även den mycket gammal. Och på det lilla torget står en gammal och sliten kyrka. Apoteket som det såg ut redan under kolonialtiden. På grund av de rådande ekonomiska svårigheterna i landet och det rådande amerikanska embargot har man väldigt ont om vardagsläkemedel.
Ja, musiken den finns överallt och är en del av Kubas kultur. Det är vackra vyer med den röda jorden och de majestätiska palmerna och de palmbladstäckta bondgårdarna. Alldeles utanför stan ligger även denna grotta som inrymmer en bar och ett litet museum. Grottan var en gång i tiden tillflyktsort för afrikanska slavar. Nästa morgon i minibussen på väg tillbaks till Havanna och vi är nästan 2 timmar sena för de glömde plocka upp mig i Vinales. Men de fixade en taxi till Pilar del Rio där bussen väntade på mig. Från lugna Vinales till häftiga Havanna. I hörnet av Plaza de Armas visar dessa dansörer sina färdigheter att dansa på styltor. I juni kör man Fiesta del Gallo som är en styltparad. Temat på paraden är tuppkyckling som är en stor symbol här. I gamla stadsdelen finns apoteket före detta Sala museum med de typiska majolika kärlen på hyllorna. I Veja finns massor med vacker kolonial arkitektur. På många ställen kan även turisterna lära sig att dansa salsa. Torget Plaza Veja anlades 1559 och hette från början Plaza Nueva. På 1800-talet efter det Plaza de Armas utvidgades förlorade den rollen som stadens främsta torg. Från 1950-talet till 1990-talet var den en parkeringsplats, men har nu återställts till sitt ursprungliga skick. En liten bit därifrån ligger torget Plaza de la Catedral som domineras av kyrkan. Catedral de San Cristobal med fasad i barockstil är utnämnd till nationalmonument. Byggnaden påbörjades 1748 och avslutades 1777. Invigningen skedde 1789. Byggnaden baktill är Museo de Art Colonial och är från 1720. Det finns många mycket ovanliga bilar som denna Studebaker från slutet av 1940-talet. Registreringsplåtarna på bilarna har olika färger som anger ägartyp. Ovanför numret finns ett ord som anger fordonets kategori. Estabal betyder att den tillhör en statlig organisation. Partikular är att det är en privatbil. Turismo är en hyrbil för turister. Empresa att den är avsedd för samarbetsbolag. Och den här röda bilen är en Mercury. Tillbaka igen på Prado-promenaden och idag har man konstutställning längs Prado. So you have painted all this? Yeah. Nice. This is oil. Inglaterras veranda igen och kubansk öl, det har 2 märken, Bucanero och Kristall. Men ölen är inte billiga här. En 33-as öl går på ungefär 25-30 svenska kronor. Det samlas alltid folk runt verandan för att lyssna på musiken. Framför Capitolio står nymålade gamla taxibilar.
Från Kapitolios trappa kan man se på när dagens sista solstrålar sätter färg på de gamla fasaderna. På veranda musik igen och på kvällen ett nytt band. Diskoteken i Kuba öppnar redan klockan 18 och det stänger redan klockan 21. Och det här är den enda diskotek dit kubanerna får gå. Tidigt nästa morgon igen på Viasols busstation. Den här gången blinkar rutten österut och jag är på väg till Varadero. Hjälpchauffören känner igen mig från förra bussturen. Efter vi lämnat Havanna följer vi norra kusten österut. Kuba pumpar egen olja men är långt ifrån självförsörjande. Kuba får köpa 53 000 fat olja per dag från Venezuela till rabatterat pris enligt ett 4 år gammalt kontrakt. Och detta är absolut nödvändigt för att det kubanska samhället ska fungera. I gengäld mot oljan skickar Kuba lärare och idrottstränare samt flera tusen läkare till slumområdena i Venezuela. Över 90% av elektriciteten framställs av fossila bränslen. Venezuelas president är en av få vänner Castro har idag. Färden har gått längs norra kusten österut och efter 3-4 timmars bussfärd anländer vi då Varadero. Jag bokade klart i Havanna ett hotell och bad att det räcker med något enkelt och billigt. Bara jag får igen dörren till natten är det bra. Och det här fick jag, Villa Cuba, men det kostade 1100 kronor per dygn. Men då är det all included. I slutändan blir det nog inte dyrt, för när det är all included behöver man ingen plånbok för allt ingår i rumspriset. Det var en enormt fin anläggning och rummet, ja nu är det mer än enkelt. På Varadero går det inte att hitta annat än all included och lyxiga hotell. Ja, inte är det alls som man föreställer sig att Kuba ska vara. Kubanerna får inte ens komma in på turistområdena, endast de som arbetar här kommer in. Det var Fides idé att dra hit turister som ger inkomster till landet, men det skulle inte få blanda sig med lokalbefolkningen. Och då blev det denna anläggning på Varadero enbart för turister. Badstranden ligger alldeles bak i anläggningen. Det är rätt så fina stränder och det är långa, flera kilometer. Aprendimos a quererte desde la histórica altura. Poolbaren servar varma skinkmackor och hamburgare och givetvis en massa olika drinkar och öl. Och restaurangen erbjuder massor med olika rätter. Gula bandet runt handleden visar att man är all included gäst och då ingår allt på anläggningen. Så jag har passat på och har dragit i mig redan 4 cappuccino idag och nu ska jag ta en öl också. Ja moronta Hämeenlinnassa. Niin, siltähän se oli. Det är få nordbor här, ett finskt par och 4 svenskar hittills. Men kanadensarna är desto fler. Hello Canada. Hello Sweden. Hello. No, not so bad. And you?
Any better I'd be twins. Den utländska turismen drog igång på allvar under 1980-talet. Turismen svarar numera för över hälften av Kubas inkomster i utländsk valuta. Una hamburger, por favor. Where are you from? Suecia, Sweden. Sweden. You know Sweden? Yeah. What is your name? Bengt. What? Bengt. Spain. Okay. Nice to meet you. And your name? Okay, Larry. Okay. Larry. Hey. Ah. Gracias, Larry. Man kan hoppa på turistbussen som kör runt och visar lite av vad ön har att erbjuda. Det är lyxhotellanläggningar i rader och det byggs även nya anläggningar. På ön finns ett litet samhälle. Här finns många restauranger och affärer som säljer souvenirföremål. Man säljer rom och cigarrer och hantverk i cederträ, oftast olika figurer, samt smycken i svart korall. Och massor av konst med motiv som landskap eller bilar framför kolonialbyggnader. Ja, musiken den finns överallt i Kuba. Hästtaxin tar mig tillbaks till hotellet. Guten Tagen, Germania. Ja, Alles gut. Alles gut, ja. Alles gut. Okay, you would like to take a photo? Yeah, Okay. I make a lot of food. So this is mojito. Mojito. You think I can drink it? Yes, of course. Of course. we drink it day by day. It's the first one for me. Den här tysken har varit en mojito-fantast. Hello, Canada. Hello, Hello. Only 86 years young. 87. 87 years young. Yes. Yes. But that's nothing. My father will be 90 in April. I hope I make 90. Yeah, so you are a young boy. And be with you when I'm That'd be the end of me. Oh yeah. Varadero är en 19 kilometer lång smal ö och nås via en öppningsbar bro från huvudön. Yeah, I speak Finnish too. You speak Finnish well. It's not hard Yeah. for a Swede. Yeah. You have your finger in front of the autofocus. Yeah. How are you, Frenchman? Well, not too bad. Much Not too better bad after with the this. big cigars and Yeah. yes, an old KGB man. Yeah. I You are don't have still in my KGB. CIA T-shirt. Okay, okay. Very good. Thank you. Hello, Poland. Poland. There, Åland. Alan. But you are from Poland. Yes, we are from Poland. Ja. But Fick varit på ruski dose? we were on this island. Yeah, and I know. so we I know Åland. I'm from Sweden. Suecia. Yes. Ja. Fick varit på ruski dose? Tosi. So, mä olen menoska. Ja dose kaverista. Hello, Poland. How are you? Kak de la? Okay. Okay, very good. Thank you. How are you today? Not so bad. Not so bad. Hello. Oh, how are you? Oh, not so bad.
Oh, how are you? Fine. Oh, not so bad. Very good, very well. Yeah? Yeah. You will see. It's you? It's you? No, me. På kvällen kör man med olika underhållningar som salsa-skola. Hello, Candy Lady. How are you? Fine. Very good. Yeah. Thank you. You go today? I go today, yeah. På bussen igen tillbaks till Havanna. 4 nätter i Varadero räcker för mig. På Varadero upplever man inte det riktiga Kuba. Tillbaks till Havannas mörka gator, och det är Havanna som är det riktiga Kuba. Överallt påminnelser om 50-årsfirandet av revolutionen, som förde folket från en diktatur till en annan diktatur. Cykeltaxin tar mig sista biten fram till hotellet. Den här gången bor jag på Plaza Hotel och det var glest i verandadörren. Till och med fåglarna kan flyga in där. Ja, det kanske inte är så dumt med fåglar på rummet. Frukosten serveras högst uppe på takrestaurangen, varifrån man har en fin vy över Prado. Plaza är Havannas näst äldsta hotell. Caracol är statliga butiker som säljer cigarrer och rom. Och här är en cigarrfabrik som tillverkar handrullade cigarrer. Det finns flera liknande fabriker i Havanna. Det är förbjudet att fota i fabriken och man måste lämna ifrån sig väskor om man ska in dit. I butiken säljs cigarrer och det är inte billiga. Priserna är per cigarr, inte per förpackning. Inte en cigarr under 150 svenska kronor. De flesta kostar flera 100 kronor per styck. Lådan ska vara märkt med officiellt regeringsstämpel och varje cigarr ska ha en Havannus-gödel för att vara genuina. Koko-taxi igen och det luktar kraftig agar från de gamla rykande bilarna. Kommer då fram till kyrkogården Necropolis de la Colón, som är Havannas monumentala kyrkogård och är en i världen. Och sträcker sig över ett område på 56 hektar med 53 360 platser. Kyrkogården rymmer omkring 2 miljoner gravar, vilket är lika mycket som Havannas invånarantal. Kyrkogården utformades på 1860-talet av en spansk arkitekt som lät sig inspireras av det romerska symmetriska plan och byggdes mellan 1871 och 1866. På grund av de många skulpturerna och monumenten i olika stilar har kyrkogården utropats till nationalmonument. Trots att det rymmer en stor del fascinerande gravkonst är den fortfarande främst en kyrkogård för Havannas invånare och många kommer att besöka en grav eller för att ta en promenad.
Här finns minnesmärken för de studenter som dödades under attacken mot Batistas presidentpalats 1957. Som för de hjältar från de revolutionära styrkorna, general Maximo Gómez, finns också begravd här. Minnestemplet med den globenliknande kupolen över Catalina Lasa beställdes av hennes andra make, som lät balsamera henne och föra henne från Paris till Havanna. Längst bort ser vi kapellet Capilla Central från slutet av 1800-talet, som uppfördes mitt på kyrkogårdens huvudgata. Här pågår renovering av minneskapellet med gravar för offren från en olycka 1890 i järnhandeln i Sasi. Och en gammal likbil. Kokotaxin tillbaks till Prado igen och till Inglaterras intressanta veranda, där det alltid finns något intressant att se på. You have a nice car. You have a nice car. Saludos a usted aquí, de Cuba. Buona auto. Nej, den här mannen förstod ingen engelska. I Kuba pratar man spanska, men i städerna och på turistorterna pratar rätt så många engelska. Den här bilen används också som taxi med ingången bakifrån. Det är den kubanska atmosfären med musik och färger som gör Havanna så oerhört intressant. Man kan gå här i veckor och hela tiden upptäcka något nytt. Ja, dessa fantastiska gamla bilar som hostar och ryker, men rullar gör det. Sista kvällen i Havanna måste man ju avsluta i favoritbaren med dess häftiga musik.